The thing is, even if champagne is a traditional world, we still can continue to open the mind and to feel the evolution, what can be possible, to understand better. We'll always climb on the quality and the diversity. It's like on the beach. Yeah. You know, you put the umbrella, a glass of champagne. Ja, det här är riktigt jäkla cool. Här har vi oympade stockar med Chardonnay som planterades av Benoits morfar eller farfar. Så här såg alla vingårdar ut i Europa tidigare, innan 1850-talet, innan vinlusen gjorde sitt intrång i Europa och attackerade rotstockarna. Nu idag är det mesta här i Champagne, det mesta i hela Europa, är ympat på amerikanska rotstockar som är motståndskraftiga mot vinlusen Phylloxera. Men det här är alltså anledningen till att man kan göra så här igen. Och det är sanden. Vinlusen hatar den här sanden, den kan inte röra sig i den. 12 generationer och en historia som sträcker sig ända bak till 1687. Men Champagne Tarlan är inte producenten som vilar på gamla lagrar. Med syskonen Benoit och Melanie Tarlan har den gamla familjeegendomen tagit steget in i cyberåldern med en naturlig närvaro i sociala medier. Vi träffade Melanie på Raw Wine Fair i London tidigare i våras. Nu har det blivit dags att träffa brorsan Benoit. Independence is another strong aspect of our life. Yeah, om Côte de Blanc domineras av Chardonnay så är det den blå druvsorten Pinot Meunier som upptar den största ytan i Marndalen, Vallée de la Marne. Medan Pinot Noir och Chardonnay länge ansetts vara områdets bästa druvor så har Pinot Meunier haft ett lite dåligt rykte, som om den varit lite för ofin för att nämnas vid namn. Men Pinot Meunier har fått en fantastisk comeback, inte minst via Tarlans viner, som La Vigne d'Or. Benoit började jobba med sin pappa och sin farfar 1999 och har tagit de gamla champagne-traditionerna och nytolkat dessa på ett modernt och coolt sätt. Från familjens vingårdar i byarna Oyu, Bourseau, Saint-Agnan och Celle-Condé och flera olika terroirer så gör han en mängd olika viner. Allt från rena vingårdsviner till imponerande kuvéer som kan utmana de allra bästa i champagne. Ett annat kännemärke är att de flesta vinerna buteljeras utan dosage, det vill säga utan tillsatt socker i det vin som tappas på flaskan efter att gästfällningen skjutits ut. Något som ger en omisskännlig skärpa i smaken. Oberoendet är viktigt för familjen och Benoit och han går sin egen väg. Det mesta av jäsningen sker på ekfat. Flera viner är rena vingårdsviner som representerar växtplatsen där druvorna vuxit. Han är dessutom en av få som jobbar med gamla, mer eller mindre bortglömda eller helt övergivna druvsorter. Druvsorter som går in i hans nästan jobbigt fräscha champagne. Bam! Can I taste it? If your teeth are ready, yes. Yeah. If you like acidity, yes. Yeah. But it's usually one of the more acid as possible. Mm. This one. Extremely acidic. Yeah. Extremely acidic. Yeah, it will make some hole in your stomach, I think. what is the thing with those old varieties? They have been always in Champagne area. The thing is, they have declined. Years after years. Yeah. But by asking my great grandfather, he told me, for example, the Petit Meunier. He told me, Benoit, if you planted, it will be good if you have grapes. But the matter if you have 5 years, only 1 year with grape and 4 with nothing. So that's why he said we have stopped to do it. But if you want to do it, do it. Make your own experience, and you'll see. So this one is white. Arban is white as well. Pinot Blanc is blanc, white. That's easy. Yeah. But they all have their own characteristic. And for example, Petit Meunier will be more like having a candy, a bit like it's some acidity, but it's more sweet as well. That's a
funny balance, yeah. And Arban was extremely acidic. The acidity of Arban can surprise, you know. It's like, the fresh aftertaste, you know. Yeah, Arban is like that. Men redan hans föregångare gillade att testa gränserna och utmana det konventionella tänkandet. Ni kommer ihåg de där oympade stockarna i början av programmet som Benoits farfar planterade på 50-talet. Benoit själv är inte heller någon dogmatiker utan gillar att experimentera i vingården och i vinkällaren. De flesta vingårdarna sköts ekologiskt, vissa biodynamiskt och i andra testar han olika typer av ört- och plantextrakt. Ja, ni hörde rätt. Kryddor helt enkelt. So Benoit, tell us what do we get here? What is this? Well, this one is one of the plants I'm using. Yeah. Alors, personally, I call it for the reductive infusion, yeah. So which helps the vines to go to the reductive area. Yeah. So that's origan or oregano, I don't know. Yeah. So I always say someday you can use it to make your preparation or to make your pizza if you prefer. You know, you can put it on. But yeah, the idea is to extract by making infusion, so by boiling water with like a tea. Yeah. Some others need the decoction, so it's like cooking on the hot water. And the idea is to extract some element, some primitive element from the plant to help our vineyards to grow safely or healthy.